Nyckeln till en automatisk innehållsförteckning är att tala om för Word vad som är rubriker i ditt arbete. Det gör du med hjälp av de här knapparna på start. Men innan jag börjar så brukar jag ändra visningen lite för då får jag mycket bättre koll på vad jag håller på med. Och du kommer snart att se hur fiffigt det är. Så jag börjar med att gå till Visa och så bockar jag för den här navigeringsfönster. Och här ser jag till att det är rubriker markerat. Och nu ska jag sätta igång och göra mina rubriker. Då klickar jag på start. Och så markerar jag den första rubriken och väljer att det är rubrik 1. Och rubrik 1, det betyder inte att det är den första rubriken utan det betyder att det är en huvudrubrik. Sen går jag vidare i arbetet. Här hittar jag nästa och det är också rubrik 1 då i och med att det är en huvudrubrik. Och sen hittar jag nästa, markerar den och så klickar jag att det är rubrik 1. Än så länge använder jag bara de här standardinställningarna, men jag ska fixa det snart. Och här har vi min första underrubrik och den ska då vara rubrik 2. Och så jobbar jag igenom hela arbetet på det här sättet. Ser du nu här i navigeringsfönstret som jag plockade fram att efterhand som jag jobbar så har jag fått så att säga en förhandsgranskning av det som kommer att synas i min innehållsförteckning. Och det tycker jag är väldigt praktiskt för då har jag koll på vad jag gör. Dessutom är den här så smidig att det är också en snabb navigering i arbetet. Så här kan jag klicka för att komma direkt till min första rubrik. Och det är supersmidigt när man jobbar med ett arbete som är på väldigt många sidor. Jag valde att behålla standardinställningarna men nu ska jag ta itu med det. Och då gör jag så att jag högerklickar där det står rubrik 1 här uppe. Och så väljer jag ändra. Och nu kan jag göra ändringar här för hur jag vill att mina huvudrubriker ska se ut. Jag väljer Arial, jag väljer 18 punkter. Fetstil tycker jag blir bra, men jag vill ha dem svarta istället. Det går att göra ännu mer inställningar och den jag oftast brukar ändra det är den här formatstycke. Och här kan jag till exempel ställa in hur stort avstånd jag vill ha före och efter mina rubriker. Om jag vill ha ett indrag. Och på textflödesfliken kan jag välja om jag vill att varje huvudrubrik ska komma på en ny sida. Jag är ganska nöjd med de här inställningarna så jag klickar bara OK. Okej. Och det som nu har hänt det är att alla mina huvudrubriker har fått det här utseendet. I och med att alla är inställda på var rubrik 1. Och då har jag bara underrubrikerna kvar att fixa. Så jag högerklickar på rubrik 2 och så ändrar jag det och jag vill även här ha Arial och jag vill ha storlek 14 och fetstil och svart. Och jag kontrollerar inställningarna på stycke. Före 2 punkter tycker jag är lite för lite så jag tar och höjer det till 12 punkter. Och så klickar jag OK här och OK där. Och därmed blev alla de ändrade också. Så nu har jag genom hela arbetet rubriker som ser ut exakt så som jag vill att de ska se ut och som Word fattar att de är rubriker. Och då är det dags för själva trolleriet. Jag tar och går till den sidan där jag vill ha min innehållsförteckning. Och sen går jag till referenser och här hittar jag funktionen för innehållsförteckning. Jag tar helt enkelt en sån här automatisk innehållsförteckning. Och då ser du att den har hämtat alla rubrikerna från mitt arbete. Ett litet problem är att det här blev i fel teckensnitt. Det beror på att jag har Calibri som normaltext för mitt arbete. Och det går också att ändra, men det är faktiskt lite för sent nu. Utan jag tar istället och går till referenser, markerar innehållsförteckningen och väljer att jag vill ha en anpassad innehållsförteckning. För då kan jag här välja ändra. Och sen så kan jag välja ett innehåll 1. Vill jag ha i Times New Roman storlek 12. Och innehåll 2 vill jag ha i Times New Roman storlek 12. Och sen hade jag ju inte fler rubriknivåer så att jag behöver egentligen inte bry mig om att ändra resten. Utan jag bara klickar OK. Och så klickar jag OK. Eftersom jag är lite perfektionist av den vill jag göra om den här rubriken också. Så den vill jag ha som Arial fet och 18 och inte blå utan svart.
Och det fiffiga med en sån här innehållsförteckning, det är ju då att den har en direkt koppling till det jag har definierat som rubriker i arbetet. Så om det skulle vara så att jag senare ändrar en rubriks formulering eller lägger till mer text i arbetet så att sidorna ändrar sig, så går jag bara tillbaka till innehållsförteckningen och så klickar jag här där det står Uppdatera tabell och väljer antingen Uppdatera endast sidnummer eller Uppdatera hela tabellen. Så kommer innehållsförteckningen och hämtar de ändringar jag har gjort.